vad heter det? Explore the bomb shelter. Här är det ju, här är ingången. What? Ja, där. Jag sprang nästan förbi. Jag har choklad i munnen också. Ja, härligt intro. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Generation Zero. Vi har precis kommit fram till Mörtnäs, där vi har stött på fiende. Mm. Tydligen, säger Sjökobi. Ja, här nere är någon. Jag har choklad i munnen. Försöker skopa dem. Ah, du såg någon. Jag missade. Jaha. Betemiss. Försökte skjuta han i röven, men det gick inte. Nej, det gillar de inte. Är han död eller? Nej. Där är han. Ja, jag är längst ner här vid vattnet typ. Vad mysigt det var här alltså. Jag går och lotar lite. Kolla, så kan man ser hela vägen över till andra sidan. Ja, jäklar. Tror du att man kan studsa på de här däcken som i Fortnite? Förmodligen inte. Det gick inte. Saab, vet du. Det var Saabs primetime på 80-talet. Ja. Volvo och Saab, typ. Sandlådor? Nej. Men, öppna dörren. Det var jättemysigt här ju. Jaha, kan vi inte stanna här? Ja, vi bosätter oss här. Ja, vi kör lite The Sims här istället. Alla avsnitt fortsättningen blir bara när vi är här, liksom. Ja, precis. Vem ska vara hemmafrun? Hämta ved. Gubbe, hämta ved. Stäng dörra. Förgrömmade unge. Där var något under sängen. Mm, man vill ju hitta sådana här collectibles. Mm. Oh, det är fiender som märker av oss. Vart är de någonstans? Jag hörde någon. De lär ju inte komma in i husen. Lär de inte? Tänker jag i alla fall. Usch, utta sig där! Det ligger ett vapen på där. Ja, jag vet. Men är det inte det där vi har? Det bör ju vara det. Ja. Okej, okay, att det inte står vad det heter. YOLO! Okej, han står! Han skjuter oss! Oh, snyggt. Du jävlar, han sköt igenom fönstret. Oh! Ah! En till. Men hur mycket liv har han? Det gick ju inte träffa han i skogen typ. Eller bland gräs. Det är fler också. Bara pistolen. Jag vill inte ha massa pistolen. Nej, det heller. Jag ska springa ner till båthuset här och kolla. Mm, jag var där nere och snurrade, men jag tror inte det var något då. Nej, det var ingenting här. Här är ju en till. Never mind. Jaha. Åh, vad fint det är med solen nu. Ja, nu. Alltså, kolla. Och så till och med så här light rays när man går bakom träden. Och... ja. Nej, det ser magiskt ut. Jag är vid nästa byggnad nu så att du vet. Ja, jag har tagit vägen. Tror du vi kan skjuta den här då? Flammable. Ja, vill du testa så varsågod. Jag måste ställa mig en bit ifrån. Japp. Okej, de hörde att vi sköt. Monsieur Hunter. Vad gör du egentligen? That hurt. Jag stod ju jättelångt. Nej, men vad fan jag skjuter. Okej, vad ont det gjorde. Ja, det går att skjuta de stora med. Jajamän. Det ska man ju göra sen om man kommer närheten av en stad typ. Man kan ju bränna av sitt snipeskott på den så den har sprängt. Ja, det gjorde ont i alla fall. Det var inte så jättemycket loot eller någonting här på detta stället. Nej, en container. Den var tom. Den var helt tom.
Ja, jag skulle behöva lite... Åh, oh, du, kolla här då. Det här kan ju ont där om man råkar skjuta den här. Jag så med det, låg marken. Abandoned fishing wharf. Jag hör dem. Jag hittade någon här borta. Är det mycket eller? Jag tog en här. Ja. Det är ju en satellit av något slag. Okej, kolla, den har markat ut såna där. Det är en sån här hund ovanför, som en ikon på den. What? Om den är bra eller dålig. Jag vet inte vad du pratar om. Men när jag kommer nära den där så ser jag en ikon ovanför den. En sån här robothund. Men det kanske har någonting med din... skill att göra. Det kan det vara. Kanske att jag ska kunna hacka dem där sen. Jag kommer kunna låsa upp lockpicking nästa level också. Aj, full damage. Här har du en... Nej, du. Jag tror vi har det båda två. Vadå? Det var ett scope. Ah. Men det ser ut som att längst ner på scopen så står det typ så här. Ser ut som små kronor. Kungakrona typ. Okej. Okay. Jag tänker om det är typ någon slags level eller om den är bättre liksom. Det kan det ju faktiskt vara. Är det något under bryggorna här då? Den har gömd. Jag har fastnat. Nej, nu. Jag med. Lös. Hoppa. Ja. Du. Hittar du här i spisen? Fanns det en kista också? Kolla det där. Den var det någon byggnad längre upp. Jo, det är bunken tror jag. Eller? Va? Som vi hittade för något avsnitt sen. Ja, det måste då. Jag väntar in dig bara så att du inte missar något. Mhm. Där var du. Det här måste ju vara bunken som vi hittade i ett quest. Vi kollar log. Skarven måste ju detta vara ju. Oh. Det måste det vara. Lufthål. Fall damage. Yay. Okej, det här är nog bara en utkikspost. Ingången måste vara någon annanstans. Ja, oh, här gick inte komma ner alltså. Hittar man ingången till bunkern då? Mm. Aj, fall damage också. What the heck. Man behöver inte falla långt för att ta skada alltså. Nej. Känner jag. Verkligen inte. Nej, borta lär ju inte vara. Vad är nu? Nej, här är ju en bunker till ju. Det kanske inte är skarven då. Nej, där är en bro också. Ja, jag är lite framför det. Här var en ingång i alla fall. Fast det går inte att komma in i dörren. Undra om det behövs lockpicking där. Maybe. I haven't... Här är en bunker till. Det är fan bunker överallt. Det är bra. Bunkra upp lite. Men det går inte att komma in. Polisbil här, jag kollar om det. Oh, en by! What? Scope. En till så här fiskeby här som ser större ut. Ser ganska stor ut. I'm coming! Yes! Ja, det är på andra sidan bron, va? Mm. Det är ju Salthamn. Det är en ganska stor stad. Ah. Vad säger du? Ska vi... Ja, vi drar över. Mm. Salthamn, 38. Ett vapen, undrar om det betyder nytt vapen. Ooh. En bussarsplats. Ja, ska vi vänta på bussen? Nej, telefon är kul, vad du visste. Åh, kan man ringa? Nej. Typiskt.
Där längre ner var det visst en busshållplats. Ja, där. Här lär det ju vara, vad heter det? Explore the bomb shelter. Här är det ju, här är ingången. What? Ja, där. Jag sprang nästan förbi. Ska vi dra där först, eller? Ja, ja. Om detta nu är skarven, det kanske är något annat. Okej. Okay. Vi stänger dörren efter oss så att inte det kommer någon. Oh, ah, det... Åh! Ah! Åh, oh, jäklar! Vad du skräms! Ja. Oh, det kommer vara spindlar här inne alltså. Det gillar vi inte. Nej. Oh, lord. Den verkar gå rätt djupt med. Jajamän. Öppnar du så står jag här bakom. Säger du och så ställer jag mig mitt framför. Kan man tända lyset här? Ja, bakom dig kan. Yes! Åh, oh, tack och lov. Finns det något roligt här då? Finns det en låda? Det är frågan. Massa ammo. Okej, okay. Det ska alltså kanske finnas ett vapen här som vi inte har hittat förr. Ja, det var så. Verkar det inte vara något där inne? Radio. Här är något, någon ledtråd eller något. Civil Defense Contact List. Nice. Var kan jag se det nu då? Ligger en pistol där i alla fall. Den lär vi ju haft sen tidigare. Vad heter pistolen? Vi ska se. Inventory full. Hold E. Inventory full. Ja, jag ser det. Item. Item. Weapons. One of one. Ja, det var den. Min exakt likadan. Nej, den är grön. Den har två stjärnor. Oj. Nu så. Vad ser du den ens? Den ligger på bordet. Ja. Jag drar. Ja, där. En Möller PP var ju det också. Men ja, den är nog uppgraderad version av. Ja. Remove attachment. Attachment. Oh. Ja, man får plocka ut skotten ur den med, tror jag. Ja, det är... låter härifrån. Mr. Jaws. Det låter. Jag bara kolla en... backpack till. Jag hittar ammolådan här med. Ja. Yeah. Det jag låter som maskineri här bakom. Ja, oh, där ja. Det var en ammolåda. Oh no, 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 no. Brandfara. Dark, dark, oh, dark. Det fanns lights. Här, håll det. Search a chest of clues anywhere to find. Okej, okay, men everyone. Då är det här. Wow. Sorry. Det här är vårt safe house nu då. Är det? Det måste det vara. Och så ska vi säkert plocka upp den där lappen du hittar. Den har jag plockat redan. Måste jag kolla. Men vart är den? Den låg på bordet alltså här bland de här papperna. Ja, för nu. Men du kanske får den samtidigt, men frågan är hur, var och hur vi läser den, tänker jag. Mm. Nu ser jag. Nu ska jag ut hit. Collectibles. Orioles. Find the Scarven Bunker. Salthamn. Där kan man nog hitta. Ja, där hittar man. Salthamn. Så du, om du trycker på Road to Salthamn i loggen. Längst ner till höger där så har du Mission Items. Ser du en av dem är markerad, alltså är som ett dokument typ. Just det. Search the shelter for clues to where everyone... Ah, ja. Har du den? Ja, Civil Defense Coordinator Gösta Bengtsson, Forellbacken 3. Här har vi massa Anita Sjögren, Peter Hammargren, Anna Jonsson. Typ en telefonlista eller?
Den har inte jag fått. Jag drar! Ja, jag följer med. Ja, du löper, jag ser löper. Hej då! Har du gått? Hej! Okej, jag hade trott att det skulle vara mer spindlar och sånt i den här. Stängde du dörren? You bastard. Nej, jag hade inte. Okej, hur lotar vi det här smidigast då? Det är ju hur mycket folk. Hus som helst. Alltså jag måste sluta säga att det är folk. Det är robotar. Mm. Folk är, och där nere är minst två. Vi drar in i det här huset närmast här. Ja. Det är ju hur mycket som helst att lota här. Japp. Fienderna verkar märka oss också när vi är inne i husen. Mm, den ena står och sköter genom fönstret inne. Birdshot ammo. Ammo. Vilket många hus ser väldigt likadana ut inomhus. Ja, det gör de. Barbros, hardcore overload. Inget spännande. Ah, de är här. Nej, var de? Det kommer en till också. Ser inte någon till. Nej. Oh, akta vattnet. där, nu entered combat. Mm, det var någon som såg mig från... Här kommer de. Ja, bakom oss också. That shot though. Yes. Satt där det skulle. Kundsam har vi här nere. What? Kundsam. Vapen! Typ en AK! Oh, nice! Okej, free up space. Kom här så får du prova att plocka upp en lapp nu. Det här verkar vara en ledtråd, typ. Kommer. Så ska jag låta den vara, bara så att du kan testa en gång. Där på bordet. Nu, så där är en karta. Ja, och den försvinner. Och jag får den också. Tryck på Y så får du upp den. Ja. Evacuation. Air siren. Jag kan inte bomb shelter immediately. Ja, men det var där inne vi var. Så vill jag nu vilka rally points och sånt med IP. Ja, det är där vi har varit. Ja. Oh! Oh, jäklar! Vad var det? Det är någonting här. Jävlar! Jag såg den inte! Inte jag heller, den bara dök upp i busken, för fan! What the fudge? Oh lord! Som den lät med, alltså, man fick ju små panik av det. Ja. Damn, son! Det där var fasen läskigt. Det där var... inte kul. inte kul. Fan heller. Har du sett att alla klockor har fastnat på 000? Nej, det har jag inte kollat på. Just... Alla såna digitala klockor står på 000. Jäklar. That's spooky. Det här var ju dock första huset vi var i, så här. Nu har vi gått ett varv runt. Ja. Det är nog några hus kvar vi har missat, känns det som. I alla fall. Ja, det gör det. Jag tänker typ här ute har vi nog inte varit mot sjön. Eller? Nej, men bo här då. Rånes. Men, jag tror det är dags att avrunda. Jajamän. Slänger du iväg ett outro.
visa hur det går till. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon med Generation Zero, Jawstank, Skäggfobi. Glöm inte att tumma upp, tumma ner, lämna en kommentar. Berätta, vad tycker ni om det här spelet? Det var jättekul att veta. Ha det gott, hej då! Ha det gott, hej!